Ja, då står vi här med Kasper Lindqvist, back i IFK Ore. Vi kommer nu gå in i kanske viktigaste veckan på hela säsongen. Älvdalen hemma tisdag, Ludvika hemma fredag. Vad tror du, Kasper, kommer bli extra viktigt att tänka på den här veckan för att vi ska kunna gå ut med 6 poäng? Det viktigaste tycker jag är att spela enkelt som vi gjorde nu mot Valborg i 2 perioder. Det är det viktigaste tycker jag. Sen att vi är väl inte det fysiska laget, så det är väl bäst om vi spelar enkelt och har mycket fart i våra spel. Ni har ju nött mycket powerplay, boxplay på träningarna. Hur stort avgörande har de powerplay, boxplay i matcherna i division 2? Alla lagen brukar ha ett bra powerplay, så är det ju. Men däremot så brukar vi vara väldigt bra i boxplay också. Vi är väl knappt satt till något mål i boxplay, så för oss så är det väl powerplay som ligger mest. Vi inte har gjort några mål heller, men vi får väl nöta på det, så för det är ju ändå viktigt liksom. Precis, det avgör ju matcher. Som sagt, vi hade en faktiskt helt okej match mot Valbo sist. Vi är de första som lyckas ge mål på dem på bortaplan i deras hemmaborg. Matchen imorgon, hur tror du, alltså hur vill ni gå ut och spela första 10? Vi vet ju att Älvdalen är väldigt fysiskt lag. De har många stora spelare och spelar mycket, mycket enkelt. Dumpa går liksom, så vi får väl försöka anpassa oss till det och göra likadant tillbaka då. När man checkar, det är väldigt viktigt tycker jag. Älvdalens första kedja, hur kommer vi ta hand om dem imorgon? Ja, de har ju bra spetskompetenta den sidan är, så det är väl i princip bara att spela enkelt och hålla dem utanför anfallszon. Det låter bra. Ludvika fredag. Vi var till Ludvika sist, ledde vi 4-1, 4-2 inför sista, förlorar 6-4. Hur tankar, känslor inför den matchen? Är det ett lag vi ska ta, eller hur ser du på det? Förra matchen tycker jag att vi gör inte vår bästa match, men ändå lyckas ta ledningen med 4-1 och sen går vi ut och gör det ännu sämre, så tappar ledningen då. Så jag tror att jag hoppas att vi kommer vinna i alla fall. Det känns som att vi har en liten fördel nu när vi är hemma på också. Absolut. Ryktet säger också att fanklubben kommer att vara på plats på fredag med trummor och lite stämning i hallen. Vad tycker vi om det? Det är bara positivt. Det är alltid roligt att ha lite svårs in på läktarna. Det låter bra. Pulsen lite. Absolut. Då tackar vi Kasper och så hoppas vi på 6 poäng här på att vi har det i ryggen när vi vaknar på lördag morgon, eller hur? Jajamän. Ja, Anton Bokel, kaptenen i fartyget. Viktig vecka vi har framför oss nu. Älvdalen hemma på tisdag, Ludvika hemma på fredag. Vad tror du att vi behöver göra för att få med oss 6 poäng? Hur är det här? Nej, det är ganska enkelt. Vi har fler mål än dem. Då sitter vi där med 6 poäng, vi kan lova det på själv. Alla dagar i veckan. Låter bra, tänk om det vore så enkelt. Men Älvdalen imorgon nu då? Hur vi vet ju lite, vi har mött dem 2 träningsmatcher, en seriematch, vi vet ju lite vad vi möter så att säga. Hur tror du att de kommer komma ut imorgon? Nej, det är vanligt när man spelar mot Älvdalen, det är fysiskt lag, de har tunga grabbar och lite grishockey, dumpa och köra och gneta, det är deras stilar. Det är inte riktigt så vi spelar, så men får vi vara på pucken, då är ju 3 man borta. De får checkas av, så det är bara att ta pucken i rubbet, så att säga. Det är alltså vår medicin mot dig imorgon. Ja, det blir några. Ludvika fredag. Sist där nere leder vi 4-1 och 4-2 inför sista. Torska 6-4. Hur ska vi gå tillväga för att slå dem den här gången? Ja, som sagt, vi ledde ju där med både 4-1 och 4-2. Och vi gör ju en bra match i 2 perioder sen. Det är inte vad som händer i tredje, men fortsätter vi spela som vi gjorde i de 2 perioderna, då kommer vi vinna. Och då kommer vi vinna stor marginal också, för det är inte det bästa laget. Fart på skridskan så åker vi förbi dem där. Så enkelt är det. Nu kommer vi från en match borta mot serieledande Valbo. Vi är de första som gör mål på dem där nere. Finns det någonting vi kan ta med oss från de matcherna in i de här 2? Ja, det finns mycket vi kan ta med oss från det här.
förlusterna vi har haft ändå, det är ju framförallt mot Valdo då. Vi är det enda lag som har tagit poäng av Valbo som gjorde det här i seriepremiären. Och inget annat lag lyckas med. Som sagt, vi är ju första lag som gör mål på dem, på deras egna hemmarink. Och vi har ju två mål också. Och är med hela matchen i stort sett till sista tio, då rinner det iväg. Lite tunt om folk den matchen, det är därför vi inte orkar hela vägen. Men som sagt, vi tar med oss mycket från de här matcherna. Vi är bra med hela tiden, det är små marginaler. Alltid små marginaler i hockey. Vem kommer avgöra imorgon? Oj, Kappe är het nu. Han har gjort två mål på matchen idag. Så jag tror Kappe blir inhängd till den matchen idag. Det låter bra. Då hoppas jag att vi vaknar upp på lördag morgon och har 6 poäng i ryggen, eller hur? Det gör vi. Tack. Tackar.